Hejsan, nu ska vi prata betongskruv. Betongskruv är en produkt som har tagit mycket marknad från andra produkter de senaste åren. Dels för att den är lätt att montera, även demontera om du skulle montera lite galet. Vi har en betongskruv som finns i två utföranden. En för utvändigt bruk, en för invändigt bruk. Den finns i många olika huvudutförande. Det finns försänkt, det finns kullrigg. Det finns med sexkantskalle. Det finns med kombimutter, så att den har väldigt många användningsområden. Det finurliga med betongskruven är att den har en hel gänga. Den skär sin egen gänga i betongen, vilket gör att du får ett väldigt, väldigt bra utdragsvärde. Det som är fint också är att den har ingen expanderande effekt i betongen, vilket gör att du kan montera den väldigt nära kant. Även det inbördes avståndet, om det är så att du har en fixtur med flera hål, två eller fyra, så kan avståndet mellan betongskruvarna vara kortare än om du skulle använda en expander till exempel. Det viktiga är när man monterar den är att man borrar tillräckligt djupt. Borrar vi inte tillräckligt djupt, att den bottnar innan den har nått fixturen vi ska montera fast, så finns det risk att vi skadar skruven. Den har ingenstans att ta vägen helt enkelt. Rengör hålet och skruva ner den. Det som skiljer den här åt också mot andra produkter, det är att det är det visuella som avgör när vi ska sluta skruva ner den. Om vi till exempel har en plåt, en vinkel, det är att så fort vi anlöper materialet, då ska vi sluta knacka med maskinen. Jag ska visa lite senare här när jag monterar den i ett betongblock här. Jag ska även visa våran 14 mm skruv som har en kontrollhylsa. Det innebär att den här kan du återanvända när du monterar formstöd och sådana saker i betong. Den har en kontrollhylsa. Den funkar så att när skruven inte går igenom, då kan vi återanvända den. Här har jag provborrat eller skruvat ner en skruv så att så fort den tittar igenom på andra sidan, då är skruven förbrukad. Då har den liksom ingen verkan i betongen längre. Så att det är en bra skruv som kan återanvändas där det är stora montage av prefabväggar exempelvis, sådana saker. Vi ska nu ta och sätta den här. Ska jag visa vad det visuella menas. Jag har förborrat ett hål, jag har gjort rent hålet. Jag lägger på vinkeln. Jag tar fram min maskin. Och den här maskinen kan ju dra den här skruven jätte hårt. Men jag slutar dra så fort jag kommer ner till fixturen. Där. Då sitter den stenhårt. Skulle jag fortsätta knacka här, då kan jag skapa stress i skruven, vilket gör att vid värmeomslag och rörelser och sådana grejer så kan skruvskallen gå av helt enkelt. Det var allt om betongskruv. Tack för den.